hej, jag har tänkt lite idag visa ett trolleritrick som har någonting kanske lite med sannolikhet och matematik att göra. Vi börjar här med att vi tar den här kortleken som förstås då har enbart olika kort som en kortlek ska ha. Så vad jag då vill är att någon säger stopp. Stopp. Okej. Okay. Och sen gör vi samma sak med den här kortleken. Så får du också säga stopp här. Stopp. Där. Ja. Okay. Nu, vad är sannolikheten att du har landat på samma kort? Det här tricket så kan man ju egentligen tänka som en sannolikhet att du har, vad är då sannolikheten att du får samma kort i båda kortlekarna? Du har ju först en på 52 i den ena kortleken att få rätt kort, för att det finns 52 kort i en vanlig kortlek. Sen har du en på 52 i den andra kortleken. Men det här stämmer ju inte riktigt, för att då skulle det bli någonting i stil med 1 på 2000. Och det är alldeles för liten sannolikhet. Egentliga sannolikheten är 1 på 52, eftersom det första valet av ett kort så har ingen skillnad. Och det är det här som matematiker är bra för. Matematiker förstår sig på hur världen egentligen fungerar och hur siffrorna som beskriver vår värld egentligen fungerar. Och det är därför matematiker behövs, för att kunna beskriva världen så som den egentligen fungerar.